Din. Ska sätta dig nu. Här. Vi kan inte leva åt någon. Vi kan inte leva. Hin. Salya dengi verin. Soy. Hayır. Soy din. Hin. Hey. Neden korktun? Nasıl korktun? Sizden olsun. Sen. Steven. Ha. Yoksa umma böyle gider. No. Uy. Den är därför. No. Han. Aga, jag vet inte hin. Skalpråk.